kjøre i vei, eller vi har et litt frokost og så ute hos Joni. Så vi skal kjøre i vei til Wingwood. Vi skal kolla på noen graffiti-målning. Så vi börjar köra. Och efter graffiti ska vi kolla på några skärkor. Man har tid. Nu är vi framme här. Vi är starta framme här om 3 minuter. Så här är en massa graffiti. Alla hus. Heter det Wind? Alla hus är det. Windwood. Alla hus här. Kolla här. Kolla, ett prickigt hus. Där är det. Där är det. Ah, där har vi något. Överallt är det. Mm. Och där är det ju, kolla. Det ser ut som det är några i fönsterna. Så, nu har vi hoppat över dörren. Oj, jag ska gå in. Till utställningen. Nej, kan inte ha. Går vi in där eller? Behöver ha
de där. Och då låg de här kylskåpsgubbarna. Den här teckningen. Nu ska vi hoppa in i bilen igen. Och köra mot vi ska köra mot sjömannatrierna. Kolla, han räcker ut ungen. Man ser bilar i vägen så man ser inte ordentligt. Jag vill sitta inne. Ja. Vi är i Wynwood fortfarande och ska kunna på in ett nytt ställe nu på GPSen. Som heter... Vi åker till Bayfront Park. Det ligger precis nere vid vattnet. Ska vi åka då? Där ska man kunna se Manatee, alltså sjökort som kör man finns här. Sen har vi inte med Sverige. Och där får man lämna den nu. Får nog vänta, det blir inte som nästan Manatee. Ja, när vi kollar, ser vi hittat Manatee så finns det också båtar som man kan åka ut runt omkring. Se Miami från sjösidan. Och se alla de lyxiga, rika husen. Det ska vi göra. Se snart. Hej! Nu ska farsan flyga drönare, va? Ja. Där. Då börjar vi gå lite framåt så länge så vi ska äta. Vi går sakta framåt och ser om vi ser några sjökor. Vet vi hur de ser ut, eller? Jo, vi har ju sett en bild på dem. Ja, det har ju en bild i din telefon. Precis. Här är en tröja. Alltså, har missat det? Mamma, det var en lång mamma. Här kommer bussen. Ja. Kan det att han säger till pappa att man inte får flyga drönare här? Vi ser. Ja, Eller så han bara här får liksom kolla läget lite. Där har vi polisbilen.
ska vi äta det? Ja. Du äter det hamburgare? Äter normal, det är småburgare som passar bra. Jag äter krabba. Krabburgare. Krabburgare? Ja. Och Fredrik ska äta... Det är också en liten... Väldigt stor. Drink i solnedgången. Sen åker vi hem och packar ihop oss, va? För att vi åker imorgon. Imorgon. Imorgon kliver vi på båten. Ja. Jag har sett massa sträckor. Fina är inte så jättenära. Fina? Någon som är extra fin? Ja, jag vet inte. Alla. De är i alla fall från Miami Beach. Ska ta med dem hem. Behålla dem. Gör du alldeles rätt i. Ja. Då glömmer jag i alla fall aldrig bort att jag har varit här.
Var det fin solnedgång till det? Ja. Och vi fick se båten, inte den båten vi skulle åka med, utan systerbåten. Men den är exakt likadan. Ja. Som heter Symphony istället för Harmony. Mm. Eller hur? Ja. Och imorgon ska vi själva åka ut. Ja, cirkusartisterna.